Välkommen till Frihetsmorgon. Folket verkar ha fått nog. Inte bara i Frankrike utan även i Italien och även i Sverige syns den här typen av tecken. Och sen har Frihetsnytt fått ett hedersuppdrag och det ska vi avslöja alldeles på slutet. Men vi börjar, Viktor, med DNs grova påhopp på kärleksmanifestationen som de påstår bidrar till våld. Ja, alltså det, det är en skandalartikel som vi ser i Dagens Nyheter. Inte speciellt förvånande, men den är väldigt anmärkningsvärd för de pratar om att det så kallade högerextrema våldet riskerar att eh, eskalera och det drar de med hänvisning till att ett par aktivister från Nordiska motståndsrörelsen ska ha eh, attackerat ett, eh, vad heter en tiggarläger ute i Akalla och sen att de försöker koppla det till olika former av dåd som man försöker koppla till, eh, ja, kan säga, politiska aktivister på högerkanten. Men de går så långt också att de i samma artikel, när de pratar om våldet och hotbilden och allting, så pratar de om att kärleksmanifestationen som har markerat mot gängvåldet, som har markerat mot politisk vinkling inom public service, att det på något sätt skulle vara en del av att radikalisera och, eh, alltså radikalisera rörelsen, samla så kallade extrema krafter, Alltså det, det, det är en artikel som bara visar hur fullständigt livrädda de är för att folk inte längre köper deras nyheter och börjar hitta information och fakta på annat håll. Men är det inte lite hedrande ändå att de skriver om kärleksmanifestationen exempelvis som jag själv var med på som gick väldigt lugnt och fredligt till? Jo faktiskt, alltså det ska man ju se faktiskt som en fjäder i hatten att varje gång som de som etablissemanget som vi är kritiska till attackerar oss så är det ju tecken på att vi faktiskt gör någonting rätt. Så att det är ju bara en fjäder i hatten egentligen. Men när de kommer med sådana här påståenden och uttalanden så måste det bemötas. Mm, och det är ju väldigt bra att det bemöts då. Ja, så det är, det är dikt och förbannad lugn som man säger i den här artikeln. Ja, vi har ju även Säpo-rapporten som uh -huh. verkligen ut pekar demokratins riddare till hot. Det är ju helt patetiskt. Vi ska gå över till att Elon Musk kan bli en del av Trumps regering om han blir president i höst. Mm. De har ju börjat närma sig mer och mer varandra, Elon Musk och Donald Trump. Musk har ju varit lite fram och tillbaka med att uttala sig om vem det är han stödjer. Men nu visar det sig att de har varit med på flera möten tillsammans. De verkar närma sig varandra rejält. Och Trump ska ha sagt att han vill att Musk ska bli råd, politisk rådgivare och ska ha inflytande över sånt som rör gränsskyddet och ekonomin, bland annat. Med tanke på att Musk är ju ändå världens rikaste man och har också engagerat sig mycket i yttrandefrihet. Och han har också uppmärksammat situationen vid gränsen mot Mexiko. Och de hörs visst regelbundet. Det gör de i högsta grad. Mm, väldigt, väldigt spännande. Vi går över till Sverige igen. Att stödet är en kalldusch för sossarna. Ja, vilket stöd handlar det om? Det är opinionsmätningarna inför det kommande EU-valet. Det visar att Socialdemokraterna, de dyker ju mer och mer i opinionsmätningarna. Visst, de skulle, som det ser ut nu skulle de kunna plocka kanske ett till mandat om det vore val nu. Men de går ju fortfarande kräftgång och det går ju neråt för dem. Och det är ju intressant på att de har försökt slå så mycket mynt nu den senaste tiden i med det här påhittade drevet om SDs påstådda trollfabriker. Och det verkar nu som att det har bara, allting har slagit tillbaka fullständigt mot etablissemanget. För det, alltså utöver Liberalerna och Centerpartiet så har just Socialdemokraterna varit de mest högljudda här. Så jag tror att det här drevet, det vi säger, har i praktiken blivit ett enda stort fiasko. Ja, jag kan inte låta bli att återupprepa att den som gräver en grop för andra faller ofta själv där i. Så det som, rätt åt sossarna. Eh, vi har nu givetvis Bilderbergmötet som pågår i Madrid och då finns det en svensk maktspelare som hängs ut. Mm. Det är Oskar Stenström som var vår chefsförhandlare när vi skulle med i krigsalliansen Nato och som nu jobbar för Wallenbergarna som också är, har en enorm makt inom Bilderbergmötet. Marcus Wallenberg som för övrigt är på plats där nere nu, vilket också har avslöjats i en väldigt utförlig artikel som jag har publicerat. Det är han som ansvarar för inbjudandet av svenska ministrar, svenska politiker, så han är ju en av de riktiga tungvikterna inom den här kretsen. Och det är bra att allt det här uppmärksammas, för globalismen det är mer än bara World Economic Forum, det är flera olika tentakler som finns ute som man måste hålla koll på. Och Det finns ju många journalister som gör det med bravur, som verkligen bevakar och kritiskt granskar det här. Mm, väldigt spännande. och Vi kanske får återkomma med en närmare granskning om just Oscar. Ja, jag skulle nog säga snarare en närmare granskning överlag av Bilderbergarna. Jag tror att det är det som behövs också, att vi inte glömmer bort att de är ett minst lika stort hot mot fri och rättigheter som World Economic Forum, Romklubben och trilaterala kommissionen. Mm, jättebra. Vi går över till ett väldigt positivt, även om det är lite senkommet, förslag ifrån bland annat justitieminister Gunnar Strömmer. Nämligen att inga utlänningar ska finnas på svenska fängelser. Vad ligger bakom det här förslaget? Ja, det är just när alltså justitieutskottet och andra personer som har koll på det här med brott och straff. Det är inte bara Gunnar Strömmer utan det är också Richard Jomsoff som är ordförande för justitieutskottet som nu har lagt in en så kallad lagrådsremiss och det är en, ett förslag på ändringar av lagen som nu det här så kallade lagrådet ska titta på och se att det inte krockar med befintliga lagar. Det innebär att det kommer bli lättare att skicka ut utlänningar till sina hemländer för att avtjäna fängelsestraff där och det ska finnas lite olika metoder för att hur man ska kunna får de här länderna att ta emot dem och faktiskt ha dem i sina fängelser. Istället för att de ska sitta här och åka räkmacka på de här väldigt bekväma anstalterna som än så länge fortfarande finns och som har väldigt god mat, har vi ju sett på, i flödet på Facebook och liknande också. Ja. En femtedel av de som sitter i svenska fängelser är visst utländska medborgare, så det skulle ju verkligen göra en stor skillnad. Verkligen. Jag tror alltså det, det finns ju det här skämtet att eh, det skulle vara så mycket mer rättvist om vi satte våra äldre, alltså våra gamla, i fängelse och våra brottslingar på ålderdomshem. Då, då tror jag nog att det kanske skulle vara mer att man skulle få. Det skulle bli en mer rättvis fördelning av service och eh, resurser. Och När kommer det här att kunna äga rum? Då? Som tidigare så skulle det vara i, tror det var i juli? eller ja, första, juli. första juli 2025. Mm. Och Första juli 2025. De säger att de vill skynda på processen men det är ju för tusen över ett år kvar till dess och ja, alltså byråkratin och politikernas axlar maler långsamt. Ja, det behöver ju lite blåslampor och därför går vi snabbt över till AFS här som har fått den kända finländaren Jarmo att också att ta ställning just för AFS. Mm. Ja, det var en väldigt rolig film. Här. Jarmo, det är han som är känd bland annat från Jägarna, populärmusik från Vittula och eh, k reklamen som eh, pratar om Gustav Kassestrand att han, han är svensk men han har finsk och en riktig man. Det, alltså, den, var, den, var väldigt, den var väldigt rolig måste jag säga. Och Gustav kan ju finska så han tackade ju Jarmo på finska också. Det där. Och det, det är en väldigt framgångsrik kampanj som AFS har kört med att de har fått de här kända personerna att uttala olika meddelanden, videomeddelanden där de ger tummen upp och stöd för AFS. Så att jag vet inte hur genuina de är och så, men det visar i alla fall att det, att det känns inte som att det börjar bli så kontroversiellt längre. Och vi har inte haft några som har hållit på och pudlat som ett antal personer försökt göra. Anna Anka har ju fortfarande inte pudlat. Hon verkar stå fast. Och det får man faktiskt ge henne verkligen. Alltså det har ju varit en person som kanske har varit mycket i skandalpressar och liknande. Men hon ska all heder verkligen för att hon inte backar. Mm, jätte, jättebra. Och Jarmo, han lär inte backa. Nej. Det, här. det, är, det är för fjollor. Ja, precis. Och apropå modiga män så har vi den här fantastiskt uppskattade videon om hur den här fransmannen kastar ut den här eh, invandraren, amerikanen som, som då trakasserar kvinnor på ett tåg. Ja. Jo men precis, alltså det är ju som Torbjörn Richthoff Englasjö sa i en kommentar på det här att eh, alltså det, det här är ju inte, handlar inte om att uppmana till våld, det här handlar om att uppmana till civilkurage. Det här var inte en migrant som bara blev påhoppad för ingenstans, utan han hade ju varit eh, påstridig, han hade trakasserat och gett sig på franska kvinnor på det här tåget och till slut så är det en man som får nog här. Jag tror att de flesta, alltså även de mest uttalade feministerna som vurmar för flyktingar och så, de hade nog gärna också uppskattat att det var någon som klev fram och försvarade dem om de blev trakasserade av en migrant på ett tåg. Och här såg vi att han ströp ju ut honom så att han tappade medvetandet och sen hivade ut honom. Det var väldigt många kommentarer också i chatten där mm. och det var en person som påminde om att samma sak gjorde en svensk i mm. Sverige. Eh, så att, tack och lov att det finns folk med civilkurage. Jo, vi minns det, en svensk viking på pendeltåget. Jag tror inte han ströp ut honom, men eh, han satte ner foten rejält i alla fall mot den här uppkäftiga emigranten. Mm, så svensk viking på pendeltåget mm. kan vi tipsa om. Verkligen. Det ger också inspiration. Eh, så Det behövs det mer av. Eh, sen har vi ett, faktiskt ett väldigt klokt uttalande av Ulf Kristersson som medger att klimatomställningen kan leda till revolt. Han skriver att allting i demokratin måste vara förankrat annars kommer folket att göra revolt. och Det eh, är verkligen ett klokt citat. Det får man faktiskt säga, alltså om man tittar på all den här klimatpolitiken och den här klimathysterin, så har ju jättemycket drivits igenom över folks huvuden. Alla de här avgifterna, skatterna, byråkrati och reglerna. Alltså det är därför som bönderna har gått man ur hus över hela Europa. På grund av att det här har fattats över huvudet på dem. De har inte varit med och påverkat. Och det verkar som att Chris, han, han, han fattar det i alla fall. Vad han, han kommer göra med det, det är en helt annan sak. Men han fattar ju att det här är inte är populärt populärt beslut. Och, eh, folket vill få möjlighet att kunna vara med och påverka. Och när man gör såna här saker, ja, då kommer ju folket göra revolt. Så att, eh, jag skulle säga att eh, det, det, är, det är inte en uppmaning till våld, det är inte en uppmaning till revolt, men det är en varning för att om... Det är, det är precis som John F Kennedy sa att den som gör fredlig förändring omöjlig kommer göra en våldsam förändring ofrånkomlig. Mm, det var också ett bra citat. Ja. Tack för det Viktor. <laughs> eh, apropå då makten så har de gjort en stor polisinsats mot eh, tältdemonstranter. Jag var. Ja det är i Lund som polisen nu har gått in i de här tältlägren som har varit utanför Lunds universitet och börjat riva ner dem och eh, skingra personer som är på plats. Där. Det liknar lite det som jag har sett i USA till exempel när polisen gick åligen. Jag har inte haft så stor koll exakt på hur de här tältlägren har sett ut på alla universitet. men Jag har ju själv varit på plats och rapporterat från de som varit i Stockholm vid KTH och Stockholms universitet. Och visst, det är väl bra att de markerar och visar upp det här med vad som sker på Gaza men det känns ju lite som att man kan fråga egentligen hur genuina de är. För de vill ju inte uttala sig till oss trots att jag presenterade frågor och det kan man ju se i videon också som jag publicerade när jag var på Stockholms universitet. att där var ju frågor där de, de verkligen fick svara på vad de stod för. De fick bemöta eventuella anklagelser mot dem. Men på grund av att vi ansågs ha fel åsikter eller fel inriktning så ville de inte köra en intervju med oss. Så jag känner lite så här att eh, oh ja, alltså, jag, det, det, gör det ni gör så länge ni, det är fredligt och så länge ni inte attackerar polis och ambulans, vilket ska ha skett, att man ska kasta flaskor. Men jag känner lite så här att eh, mitt personliga stöd för de här tältdemonstranterna är väl... Ja, jag, jag känner man jag känner att det har blivit lite ointressant faktiskt. Mm. Alltså, de, de visar klart och tydligt var de står någonstans. Det var ju faktiskt väldigt respektlöst. Jo, men verkligen. Mm. Det kan vi i alla fall konstatera. Eh, ekonomin ska visst ha börjat växa igen efter en lång period av minskningar. Men det är ju högst osäkert för det är väldigt låg nivå. Och det kanske mest beror på att försvarsindustrin mm. går bra. För hushållens ekonomi, de, den går ju på knäna. Ja, men nu verkar det som att BNP är, alltså ju inte längre. Utan nu verkar det som att nu har den nått så lågt som den kan sjunka. Och nu talar det för att det kommer att komma en vändning. Mm. Eh, enligt artikeln så är det fortfarande kräftgång då under det här året men att det ska bli då väldigt mycket bättre nästa år. Så det visar sig helt enkelt. Eh, det finns ett eh, land, som, eller det är en stor protest som kräver massutvisningar annars så löser vi det själva. Mm. Och vilket eh, land är det? Ja, vad ska man säga? Det är de här verkligen latinska länderna i Europa nu som sätter ner foten. Det här var ju i Italien som eh, Alltså jag vet inte hur många patrioter som samlades där i staden Verona, som för övrigt är känd för att det är där Romeo och Julia utspelar sig, som, som var trötta på den här massinvandringen och påtvingade mångkulturen och kräver nu att nu ska man massutvisa folk, för nu är vi trötta på det här, eller så kommer vi att göra någonting åt det. Och då kan vi ju egentligen koppla också lite till den andra artikeln som vi skrev om just att Alternativ för Tyskland, de gick ju till attack mot den här så kallade falska oppositionen som finns i Europa och påtalar att Italiens premiärminister Giorgia Meloni Många har haft bilden av att hon är invandringskritiker, hon vill stoppa inflödet och det är något hon själv försöker sälja in sig med. Men i praktiken så har hon egentligen bara släppt in ännu fler och gjort det möjligt för folk att ta sig till Italien. Så att det här borde också vara en blåslampa för henne och påminnas om att italienarna vill inte ha massinvandring och att nu börjar de förgår, politikerna få på sig. Mm, det är väldigt positivt och AFD går ut väldigt starkt i Tyskland just därför också. Precis, för att de är konsekventa och de är tydliga med att tyska intressen kommer alltid gå först. Och det här sker ju samma veva som Marine Le Pen hugger dem i ryggen och får dem uteslutna ur deras gemensamma partigrupp i Europaparlamentet. Samtidigt som hon verkar vilja ingå ett samarbete med Meloni. Antingen att starta en ny grupp, partigrupp eller att hon går in i Melonis befintliga partigrupp ECR, där även Sverigedemokraterna sitter. Man har ju haft stora förhoppningar ändå på Le Pen, men samtidigt känns det som att man är inte är förvånad över att hon gör det där. För vi ser ju hur hon har behandlat sin egen far, Jean-Marie Le Pen, som grundare från National som var föregångaren till den nuvarande Nationell Samling. Så att hon har ju en historia av att hon hugger allierade och likasinnade i ryggen om hon vill försöka plocka poäng hos etablissemanget. Ja, det är ju inte bra eh, därför att samarbete är ju så mycket mer framgångsrikt. Men vi får väl se om eh, AFD kan vara ett riktigt lok, framgångsrikt lok här jag i Europa. Jag tror att de kommer vara det i högsta grad. Eh, för nationalister är dessutom väldigt populärt att donera till. Mm. Det är en granskning som The Guardian hade gjort baserat på, jag kommer inte ihåg vilken, eh, vilka uppgifter de hade hämtat ifrån, men där visar det visar ju sig att eh, så kallade ytterpartier tog emot upp mot en fjärdedel av alla partidonationer i hela Europa. Det är även också partier på vänsterkanten men det var, inte, det var egentligen bara i Grekland, Portugal och på Cypern som de verkligen stack ut. Annars så var det verkligen stort, stor dominans av nationalistiska partier eller partier på högerkanten som tar emot stora mängder av de här donationerna och det är inte bara att de får pengar donerade utan det är också medlemsavgifter och företrädare som skänker pengar tillbaka till de egna partierna. Så det är bland annat till exempel Fidesz i Ungern, Lag och rättvisa i Polen, även Nationell samling Marine Le Pen, som vi nu har precis har kritiserat och Erik Eh, Réconquis eh, i, eh, i Frankrike som får, tar emot de här stöden och även i Sverige så verkar det som att Sverigedemokraterna får väldigt mycket donationer också. Så att det här, jag ser det som ett tecken på att många betraktar nationalism, konservatism, invandringskritik, ja oavsett kanske hur de är i praktiken, men den image de har ses som ett vinnande koncept som man är beredd att satsa både tid och pengar på. Så alla rika är alltså inte cyniska globalister? Nej, nej, absolut inte. Så det är ju goda nyheter och vi tar gärna emot gåvor även här på Frihetsnytt från någon rik, eh, klok person. Jag har inte gjort så. Jag tror nog faktiskt det. Är jag är nog beredd att betacka mig för alla former av pengar. Jaha, nej, det är... Du håller helt med. Mm. <laughs> eh, och eh, sen har vi, apropå det här med att stå upp för sitt land, så har vi att du var med på den va väldigt vackra och viktiga veterandagen. Jo, det var en väldigt, alltså, man får oavsett vad man tycker om de här utlandsinsatserna så är det ändå svenska veteraner, män och kvinnor som har varit ute i utlandstjänst i andra länder för, i syfte att bidra till olika former av fredsbevarande insatser. Men det är ju personer som har dels visat upp att svenska soldater, det är hög kvalitet på dem. Samt också att de har tagit med sig värdefulla erfarenheter som Försvarsmakten behöver. Vi är ju ett land som har befunnit oss i fred under väldigt lång tid och det, så det är ju värdefullt att, eh, ändå att, att, att det finns personer som ändå har kunnat ta med sig erfarenheter och kunskaper direkt från fältet och hålla Försvarsmakten uppdaterad om allt det som sker. Och det var ju ett, det var ett par politiker eller ministrar som jag såg på nära hållet på bara ett par meters avstånd. Och oavsett vad man tycker om, om dem i vanliga fall så delar jag helt och hållet Roger Richtoffs uppfattning att eh, det faktum att de är där på plats i alla fall för att visa sin respekt eller åtminstone ge sken att de visar sin respekt i alla fall. Det har ju en viktig symbolpolitik och eh, det, det får de ha heder för att de var där i alla fall. Även om Demirock kommer lite sent. Ja, han, jag såg ju att han såg, kom lite insläntare där efter alla andra och var lite osäker på vart han skulle gå någonstans. Men ja, men fortfarande, han dök upp där i alla fall. Mm. Och jag vet att det var många kommentarer också som hyllade de här, den här boken. Som, det, här, det var väl Kongosoldater? Kongoveteranerna. Kongo -veteranerna, ja. De har skrivit en bok. Ja, men precis. Som, alltså, som har, det, det är ju några av våra mest erfarna men som, som nu börjar trilla ifrån det. Det här var ju på 60-talet. Bland annat så avled ju ganska nyligen Stig von Bayer som var en av de mest legendariska av Kongoveteranerna. Spännande. spännande. Så det kan vara en bok att, värd att köpa in och läsa med andra ord. Ja, i högsta grad. Vi ska runda av med ett hedersuppdrag som Frihetsnytt har fått. Berätta! Ja, det är Erik Mattsson som tog över Frihetsrörelsen från Max Winter som nu väljer att lämna över rodret till ingen mindre än oss på Frihetsnytt. Men det ska jag säga att det är, Frihetsnytt är ju mer än bara jag som chefredaktör och kanske alla skribenter utan det är ju alltså mycket människor runt omkring som hjälper till på olika sätt, uttalar sig och stöttar oss. Så att, att vi får det här förtroendet det är ju någonting som hela Frihetsnytt tar på sig. Jag som chefredaktör kommer ju definitivt då att dra mitt strå till stacken för att förvalta det arv och det, det förtroende som finns och som Frihetsrörelsen har utgjort. Men det är även andra personer inom Frihetsnytt som kommer att har olika former av ansvar och kommer bidra på sitt sätt. Och där kan vi väl passa på att ge en stor eloge till både Max Winter, och Filip Sjöström och Pierre Tindefjäll som också har varit väldigt viktiga personer inom just ja. frihetsrörelsen. Och inte minst Erik Mattsson ändå, alltså, oavsett vad så är det alltså, Alltså oavsett vad man kanske tycker om det är frihetsnytt eller inte så är det ändå ett moget beslut alltid när en ledare väljer att självmantra dra sig tillbaka om han inte upplever att han kan fullfölja sina uppgifter. Just det, och det berodde på eh, privata eller personliga skäl helt enkelt. Mm. Så det var väldigt, väldigt eh, fint. Eh, tack så jättemycket Viktor. Eh, är det någonting mer spännande som händer de närmaste dagarna? Ja, alltså det, det som är mest spännande nu är ju dels domen mot Donald Trump som kom igår kväll. Sen så ska jag ju passa på att göra lite reklam också för att det är ju öppningsfesten för Svenskarnas hus i Skåne också som Det fria Sverige anordnar. Jag skulle ha varit på plats där nere, men det har kommit lite annat emellan som gör att jag har inte möjligheten att ta mig ner till Skåne den här helgen. Men jag hoppas att så många som möjligt av er som ser det här, att ni är på plats där nere, visar upp en uppslutning och stödjer det fria Sverige och Svenskarnas hus. Och är ni på platsen så önskar jag hoppas att ni får en riktigt trevlig tillställning. Tack så hemskt mycket Viktor och tack till dig som har lyssnat. Skriv gärna kommentarer i chatten. Jag läser alla. Och följ oss för att få senast nytt på frihetsnytt.se, hemsidan. Eller på Rumble som också är väldigt trevlig. För här på Youtube vet vi ju inte hur länge vi kan vara kvar. Ha det så jättebra nu och trevlig helg.